Newsflash. Kan den här frånluftsvärmepumpen verkligen värma mitt hus? Ja, den frågan har blivit aktuell nu helt plötsligt. Det började med att min son var här förra helgen och tyckte det var lite kallt, så jag ändrade från 21 till 23 grader. Och då fick jag de här värdena. Och det här är ju samma värden kring 20 grader. Så jag tänkte, ja men då höjer jag till 25, då måste han ju fatta liksom. Det är 20 grader i en lägenhet, jag sätter på 25. Då måste liksom, han fatta liksom att nu ska han dundra på lite mer här då. Jag fick de här värdena. Ja, som ni ser, det är ungefär samma värde kring 20 grader. Så man undrar ju vid mysko. Och nu såg jag på larmloggen att den ger något blockerande överföringslarm. Framledningstemperaturen för hög, säger den. Så att jag ska ta kontakt med Bosch. För att det här är ju skrämmande. För jag menar, vad gör man om det blir kallt i lägenheten? Så vi får se. Förhoppningsvis är det bara någon inställningsgrej eller någonting. Något som måste justeras på något sätt. Ja, hej igen. Det är nu så alltså hur det ser ut när larmet just har gått. Det blinkar rött här nu. Istället för att ha den här gröna stadiga färgen då. Men de här larmen återställs automatiskt på den här apparaten. Det är en fördel. På många andra apparater måste man trycka på en knapp. Och det har blivit jobbigt här därför att nu sker de här larmen kanske var tredje timme eller något sånt där. Det har fått ett eget springande dygnet runt för att återställa det då. En nackdel är naturligtvis att larmen överhuvudtaget sker och man förstår inte varför. Jag har kollat i manualen och fått tips av en person som upplevs som kunnig här i föreningen och tittat på en värmekurva och ändrat till den då, men det verkar inte påverka speciellt mycket, man förstår inte varför. Så manualen är kanske inte så hjälpsam i de här lägena. En annan nackdel är naturligtvis att det blir kallt i lägenheten. Så här såg det ut idag. Ja, som ni ser så är det inte så jättevarmt. Den sista var förresten för duschrummet där uppe. Det är naturligtvis lite kallt när man ska duscha. Men det blir snart varmt i ett litet rum när man duschar. Då har jag ändå ställt den här på 25 grader. Inte för att jag vill ha 25 grader naturligtvis i lägenheten, utan därför att den här har inga direktgivare, så ni vet inte vad temperaturen är i huset egentligen, annat än genom att titta på varmvatten i elementen som kommer tillbaka. Antagligen tittar också kanske på temperaturen på luften den suger in då. Och då tänkte jag att om jag sätter den på 25 grader så den kanske tror att det är 22 grader i lägenheten, men det är det ju inte. Så då kanske det går upp, men det verkar inte fungerat. Någonting annat som är mysko, det är att elementen blir faktiskt varma, men det är på nedervåningen. På ovanvåningen är i princip kalla. Precis som det inte ens var inkopplad eller strypt eller någonting, och det är väldigt mysko också. Jag har naturligtvis igen informerat den lokala installatören och Bosch då, inte hört någonting. De har ju väldigt mycket att göra helt enkelt. Så det är väl bara vänta på att de hör av sig så vi kanske kan få hjälp och reda ut det här. Och jag hör naturligtvis av mig igen när jag vet mer om det här. Tack för att du har lyssnat och hej då!